Lin, är det du så här? Vad är det för konstig snubbe? Ja, nej men... Han blöder grön. Grejen är att jag har varit en robot hela den här tiden. Eller ja, när jag har träffat på några olika varianter av mig i alla fall. Är det därför det betedde sig hela konstigt? Bort det. Ja, exakt. Så just, jag vet allting som har hänt. Det är bara inte jag som har gjort det. Utan... Så du vet vem som har styrt i skattepengarna? Vem är det? Nej. Men vänta, alltså... Människan som har förstått. Men så hur länge har du varit en robot? Just, jag har varit, alltså jag har alltid varit en robot i det här sammanhanget i alla fall. Just, ni har sett flera olika varianter av mig. Jag har kommit tillbaka några gånger. Kommer ni inte ihåg det vi har läst i labbet om att det var någon, det där Goldkin, han skulle Goldkin massa nummer och skit och att han var någon aggressiv och han provade olika experiment med han och hit och dit. Jo, det som... Vilken version är du nu då? Är du aggressiv eller passiv? Nej, jag är vanliga Goldkin. Alla Goldkin ska egentligen inte bete sig så här. Men det var någon bugg med mig, så jag kommer ihåg grejer ändå. Okej. Välkommen tillbaka. Okej. Okay. Fast ändå inte. Vänta, är det Lind? Ser... Han förtjänar det! Okej. Förlåt, vana. Ja, men det är en bra vana. Du får gärna skjuta ett skott till. Ja. Vad har hänt med dig? Hur blev du så här? Ja, jag är Goldkey. Eller vad menar du? Alltså, du läcker ju någon grön och lila salva typ. Jaha, ja men det är bara lite inre kretsar som gick fel. Ja, men då så. Jag slog i huvudet väldigt hårt. Det är sånt som händer. Då slutade liksom mitt program funka som det ska. Vi hade kunnat men vänta, så den riktiga Goldkey var en robot. Genom hela första staden som vi var i. Och andra staden. Nej. Just första staden var det riktiga Goldkey. Sen så i den här staden så är jag liksom... Jag är en robot av Goldkey nu. Och nu har det funnits flera robot Goldkeys i andra staden. Ja, exakt. Men vad hände med den riktiga Goldkey? Den riktiga Goldkey? Jag är Goldkey. Den riktiga Goldkey, det är... Ja, han är väl någonstans. Någonstans. Är det doktorn som är Jonas? Han är i labbet. Vad är labbet? Är labbet? Alltså jag kommer inte ihåg var han är, jag ska vara ärlig. Hur gammal blir han när dör jag? Hur gammal är jag? Nej, fan. Alltså, vi kan fixa det nu. Nej. Det var så trodde det var någon spår dem först. Jag ska inte förstå bara. Ja, nej. Nej, okej. Okay. Varken dam eller förutspår saker. Men eftersom du är en robot måste du vara jättesmart. Vad? 1+2? Vad sa du? Du lät lite knaset i din mun. Nej, alltså eftersom du är en robot så måste du vara jättesmart. Vad smart? Jag är lika medelmåttig som Goldkey. när förstår, när doktorn gjorde robot Goldkey liksom, så han tog en medelmåtta på alla er som i staden liksom. Så jag är bara medelmåttan av er alla. Fan vad gött. Jag är ändå medelmåttig, det tror jag inte. Jag är era bästa och värsta kvaliteter. Alltså medelmåttet av oss alla är bokstavligen bråka med grannen, sno en häst och skrika på folk typ. Exakt. Men glöm inte att bråka med grannen. Ja, bråka med grannen. Vad fan? Det är typ så dock. Nästan alla skjuter ju fan Lind. Ja. Så, jag förstår. Men han behöver bli skjuten just nu. Men jag vill bara fråga en grej här nu. För jag tyckte jag hörde någonting. Jag vill bara få det 100% här. Var är doktorn? Robot ner. Va? Va? Oh, what? Exploderar han? Smällare, fel han? Oh! Kommer den att explodera? Har ni cheatat self-destruct?
Oj. Hallå, kan ni gå? Hallå? Ah, förlåt, mitt batteri tog slut. Oj, oh, okej. Du, om du vill vila någonstans och liksom tvätta upp det och sånt, så finns det ett spa här i stan. Liksom. Tvätta? Tvätta. Va? Vatten i kräftorna. Är det så smart? Åh, just det! Smutsigt! Jag tänkte inte på det. Jag tänkte det som den vanliga goalkey, liksom. Ja, det hoppas jag allt. Varför har ni alla sockor på huvudet? Just det, det kanske kan se lite konstigt ut när mer än halva staden har skumpor på huvudet. Vi var först med det. Vita sockorna. Vad säger coolast? Svarta sockorna. Vad fan, har inte ens en egen jävla höjaramsa? Nej, det var samma som oss. Nej, det vi säger svarta sockorna och inte vita sockorna faktiskt. Han tog av sig hatten. Den gången du begav i stallet är när Marre frågade om Ragnis replik och då hann inte säga dem för du dog. Vad var din Ragnis replik? Ja, det var din Ragnis replik, va? Ja, det var att Marre skulle ragga på mig, men du hann inte säga det innan du dog. Jag slutade fucka precis det jag skulle yttra mig liksom. Det var dålig timing. Ja, men det Ragnis repliken var: tjena tjejen, är du en död buske för du ser jäkligt torr ut? Okay. Alltså det funkar varje gång, jag lovar er. Det funkar hur då? Vad blir resultatet? Alltså det tror jag inte riktigt är tillräckligt stor för att liksom kunna innefatta. Va? Det, okay. Men blev det en true eller false? Om det blev en true eller... Hur menar du nu? Var liksom compilation av det liksom, true eller false liksom. Ja, alltså det funkar ju varje gång om det är det du försöker påstå. Men låt liksom. Men Gulke, hur gör du efter då? Appa, jag hörde låten. Ja, jag hör den. Jättefint. Ja, så alltså, jag har haft det, kan man säga. Det, ja. Jag har varit mycket. Och sen jag var här senast har jag bara suttit inlåst i ett rum och sen så skulle jag bli utskickad hit igen. Men jag slog i skallen ganska hårt. Senaste gången jag såg det, det var vi stod alla och siktade pistolen mot. ja, men ni dödade ju en annan golke då. Ja. Ja, man kan nog fortfarande hitta mitt lik om man kollar. Hur många goalkeys det finns? Ja. Sånta, vart är du? Ja. Han gillar att plantera så mycket förstås. Det är så fridfullt tycker jag. Men jag vi... tror fortfarande på att vi borde ta en expedition snart som möjligt. Ja, men med tanke på att goalkeys robotsida och det hela råkade sluska fram att den riktiga goalkeys var i labbet, så tycker jag att vi borde dit. Så fort vi stiger upp. Liksom. Men vad... Alltså, jag har inte sagt någonting. Jo, det har du, men det minns jag inte hur man gör någonting. Ja, det är väl så det är som... gamla robotar glömmer. Ja. Det är som när du går in i ett rum, vet du, och sen så kommer du in i rummet så glömmer du bort vad du skulle göra i rummet. Det var det som hände för dig. Ja. Mm. Ah, shit, jag behöver nog kolla upp mitt kretskort, alltså. Det börjar gå lite bananas. Ja, faktiskt. Blöder. Och sen jag blöder inte, det är ett mindre läckage. Jaha. Ett mindre läckage? Ja. Ja, era minnen som glider ut i hjärnan. Ja, det är därför inte kommer ihåg att jag sagt att det riktiga goalkey i labbet. Alltså, jag har ju aldrig sagt det, men absolut. Men i alla fall, vi har också en anledning till att faktiskt gå till labbet med. Vi måste hitta doktorn och ge hämnd. Kommer ni ihåg vad han har gjort? Allting, vad han har gjort mot er med stå? Alltså, alla minnen, alltså, vi måste ju ta hämnd. Jag tror vi måste hitta Kant och Sprain också. Ja, var är de ens? Är de i Gamla stan? Jag kan ha lämnat dem. Vi gick ju tillbaka till gamla piraterna och de skrämde mig lite därför jag tror de skulle kidnappa mig igen. Så ja, men det är ju på vägen. Så de gick tillbaka till sina gamla rötter direkt efter. Det var det jag var rädd över, för att jag trodde liksom vi skulle bara gå tillbaka och kolla staden, så nej, då ska de gå och fixa till gamla grisstatyn.
Och då börjar jag liksom så här, nej, liksom så här, nu är de på väg och ska tro på det där igen liksom. Och sen ska vi gå iväg någonstans och då, de är jättesketchy, de säger inte vart vi ska gå någonstans. Och då tänker jag direkt, nu kidnappar de mig igen. Men tror ni att de har allierat sig med doktorn då? Jag hoppas inte. Nej, det hoppas inte jag heller. För då, jag må inte gilla dem så mycket, speciellt nu när man fick höra allt annat, men de är två starka och säger man duktiga på det de gör, människor liksom. Så då vill man ta på sin andra sida liksom. Nej. Mm. Ja, men som sagt, jag tror vi får ju se lite, men jag tror vi bör gå dit så fort vi stiger upp imorgon. Ja. Vi får se. Vi får se vad borgmästaren har att säga, men han har ju tagit en day off idag och sover vi. Alltså jag känner ju typ så här att bara, vi har ju varit i hans sidolabb. Sen har vi varit i hans labb vid den gamla staden. Men vi hittade ingenting när vi var där. Och han hade ju därifrån en teleportör hit. Har han fler än de två labben? Liksom? Kanske. Eller är det, har han inte sett att vi har varit där? Obviously såg han ju det. Vi såg ju honom. Liksom. Ja, han sprang alltså, ju där. Jag och Kanto var ju de första som kom in i själva dörren där. Ja. Och jag såg hon springa runt hörnet. Men sen så väntade vi in er och sen stängde någon dörren på sig lite panik. Och sen såg vi inte mer. Så han var ju inne i labbet. Ja, exakt. Men så då är frågan, kommer han verkligen gå dit igen? Om han vet att vi vet vad det är. Så vi måste hitta ett annat labb som han är i alltså. Eller så håller på med minnesmaskin och allting för att försöka få om detta. Alltså typ att, till exempel, och detta är en jävla teori, men skicka en armé av Goldkey-robotar på oss för att, med typ minnespistoler, jag vet inte, som skjuter och raderar våra minnen. Och sen har vi glömt bort det så lever vi här som vanligt igen och hans experiment kan fortsätta liksom, till exempel. Mm. Så han kanske är där nu och jobbar för fullt och planerar och stressar och inte vet jag. Det är bara en tanke. En massa Goldkey låter fasanfullt alltså. Ja, det är en massa linder dock ännu värre. Alltså grejen är att det har ju redan varit massa Goldkeys här. Det är tre. Men var har de kommit ifrån då? Ja, det är det som är frågan. Om doktorn har liksom deployat massa Goldkeys här. Men vad är det han vill ha det? Han måste ju typ liksom monitora oss eller någonting. Bara kollat in oss. Så då betyder det att han måste ha varit nära då för att se oss. Är det här labbet närmare oss än vad vi tror? Jag är från labbet. Det hörde jag du. Ja. Vad sa han? Men är han från labbet? Ja men vänta nu. Om han är från labbet. Grejen är att när vi jagade Lin nu, efter incidenten här. Så sprang jag i kaffe. Jag sprang andra varvet runt. Och då såg jag Goldkey komma ifrån inte från dalen men från det hållet. Från spindelgrottan och från allting där borta. Så det måste ju vara någonstans dit. Och så var jag såg inte han bokstavligen när han kommer därifrån, men han kommer från det hållet, är det jag försöker säga. Och var också att han kommer från labbet där labbet hållet. Är gömt, sa han. Sa han? Ja. Fan, ja. Du är så jävla bra på att höra dem här. Alltså. Ja, men de öronen där, det är sådana gamla gubböron, du vet, han hör om en liten fågel, säger något tre mil iväg liksom. Alltså, full fokus på dig. Hult är den andra som har pratat nu. Va? Nej, men det är nu... Ja, men så här, ja, just det, nej, du har inte sagt det. Ja. Nej. Nej, jag tänkte väl det. För vad oddsen att doktorn lägger han där vi vet, labbet är från där borta då, och sen går runt, alltså du vet, det är lite, det måste ju vara åt det hållet då, där det är gömt då. Ja, alltså men vi kan ju stå här och killgissa om vart det är, men vi behöver ju få nog mer tydligt tecken på vart det skulle kunna vara någonstans, för annars kommer vi leta över hela världen. Ja. Goldkey, vet du om någonting? Va? Om alltså, det vi pratar om. Ja, det var, jag ska vara ärlig, jag zonade ut lite. Det var, jag hörde att Hult pratade så mycket och sen så var det liksom, sen så hörde jag Lind och då tänkte jag bara nu, nej. Vi tänker att det kanske robot? Finns ett labb till. Ställa minnet på robot? Och diskutera om var det kan finnas. Mm. Det låter skumt. Jag känner inte till något labb. Ja, tydligen. Är du säker? Jag är övertygad. Alltså, hade jag känt till ett labb så hade jag nog kommit ihåg det. Mm.
Jag är inte så säker på att du hade det. Nej. Jag måste alltså fråga alla en fråga. Kan robotar bli dementa och senila? Det verkar ju som det. Ja. Jag tror inte det. Men deras minnesvätska då? Mitt minne är lika bra som det var för 20 år sedan. Vad gjorde du för 20 år sedan klockan 8.57? Jag satt på en parkbänk under ett träd mitt ute i vildmarken och drack en flaska motorolja. Oj då, det låter trevligt. Mm, nice. Ja. Det här är nästan motorolja. Det där är vad robotar kallar gift. Nej. Det är väl inte jag. Han skrattar till mig för att jag hade gift på vinden. Ja, men då har jag också försökt mata mig vatten. Ja, men det var inte mer. Jag är inte van att ha en robotkompis, liksom. Forskaren det låter så pratade så. Vad sa han? Forskaren. Han måste ha menat doktorn. Okej, men nu har vi ju tydliga bevis på här att det är ju något labb i alla fall vi ska till. För att nu sa ju du, forskaren är i labbet. Doktorn är i labbet. Nej, det sa han inte. Jo. Ja, det... Nej, jag menar du mår bra, allt är okej och du har inte sagt någonting. Men det här är bara teorier. Nej. Alltså, jag vill ju inte vara ens med den, men jag tror nog att du behöver kolla upp dig. För det är alltså, du säger väldigt mixade grejer just nu. Jag menar, jag tror på dig, men... Jag ska kolla upp mig, eller hur allihopa? Jag ska kolla upp mig. Alltså, grejen är ju att hans tankar är medelvärdet av alla våra tankar, så att hälften av oss tycker att du borde kolla upp dig. Vänta lite, du kanske inte behöver kolla upp dig. Du har snackat om något labb. Ja. Ja, vart har du fått det ifrån? Jag vet när det bara kom till mig som att någon person som stod precis bredvid mig sa det rakt ut. Ja. Mår du bra? Alltså, av en rolig så här händelse så känner jag ju faktiskt till ett labb. Va? Det var faktiskt kul. Han har fått in skämtmodulen, det var kul. Ja. Ja. Det är roligt, jag vet var det labbet ligger också. Okej. Okay. Men vad fan? Då tycker jag att du kan visa mig. Halsmandla. Halsmandlar. Va? Nej, fortsätter. Ja, doktor forskare har det här. Nej. Mister doktor forskare heter men han. Men han var labbet, tandläkare. Var då? Var är labbet? Han var väl vart labbet är? Ja. Ja. Jag känner inte till något labb. Ja, men för helvete. Jag skojar bara. Ja, han pullade dem sen. Ja, men alltså, kolla. Det är lite robothumor bara. Noll. Ja, men det, alltså man har ju inte roliga man gör sig. Jag undrar om han skulle gjort robotdansen ifall han började dansa nu. Det hade jag definitivt inte gjort. Testa dansen! Ska vi se vad labbet är? Ja! Mm. Jag vill se. Ja, men labbet är här. Nej, men vad? Vrid upp kom igen. Kom igen. Max, nej, ja. Och sen klick! Ja. Okej, bra. Oh, shit, han ja, kände sig som nu. Kommer du ihåg att du snackade om ett labb? Ja. Ja, du skulle precis visa vägen. Kör på. Ja, men dra mig i kavlarna fan. Vi kör. Ja. Ska vi verkligen dra dig i kavlarna eller vad det var? Ja, då ser jag nu. Vänta lite där. Hallå? Jag är lite osäker på jag kommer ihåg vägen. Ja, men vad fan? Jo, kolla här. Jag kommer visst ihåg vägen. Det är inga problem. Det var bara... Han sa jojo och så gick helt åt andra hållet. Du är säkert rätt väg. Ja, men jag är fullt övertygad. Jaså? Ja, men det är jag liksom... Tänk dig liksom att säkerhet är här liksom. Jag är här uppe just nu. Jag vet exakt vad vi ska gå. Det är två block högre, jävlar. Ja. Det är inte här som du kom i alla fall. Ska vi kolla vad labbet är? Sen typ går vi och lägger oss och väntar på borgmästaren. Det låter som en väldigt bra idé, Kia. Ja, vi kan inte gå utan borgmästaren. Alltså. Nej, utan borgmästaren. Jag säger det, jag har sagt det under hela tiden. Alltså, det han har under hatten, det kommer vi behöva under det, ska jag säga det. Mm. Ja. Är du säker? Är GPSen inte riktigt bra här, eller? Det där är gamla labbet. Jag brukar 4G, jag vet inte vad problemet är. Är du inte lite förvirrad? Han kanske inte hittat ett nytt labb. Han kanske bara är ett labb via det han har sett, eller? Ja, han kanske menar det redan sett. Tänk på har ni redan varit ett labb? Ja, det har vi. Och där var det tomt. Nej då.
De måste nu bara vara dåliga på att leta. Ja, men det är ju så uppenbart var det här ligger. Om ni har missat det så måste, alltså, då måste ni ha någonting skumt i skallen. Då är det inte mina kablar som är dragna åt fel håll. Mm. Här har... Du vet vad det är för sten i alla fall. Ja. Ah, men då måste han ju varit här nyligen. Ja. Vad tror ni jag kom ifrån? Men då är det här det kommer ifrån. Kom du från en sten? Vad är det här? Mm. Det här är inte labbet. Klart det här är labbet. Det här är mörkt. Jag såg de här skyltarna innan. Jag tappade bort en gång igen. Ser du det? Här. Nu har du gått fel, va? Här har vi labbet. Gäll. Är det här labbet? Va? Ja. Hur kan inte någon ha sett det? Alltså, du har ju då ingen liten pyttefnjutt nyckel för att komma in här, va? Jag tycker vi vänder om och börjar förbereda oss. Ja, det tycker jag också. Men, vad sa han? Hörde ni vad han sa? Nej. Kan du... Tittar du alla på mig? Ja, men kan du säga det en gång till fast du inte har koll på vad du sa? Jag tror jag hittade någon rewind-knapp här. Ja, spela tillbaka då. Där. Doktorn är riktig. Doktorn är riktig. Ja, det vet du. Det vet jag. Men, news. Jag såg lite skyltar på vägen in ju. Ja. Vi har, de här skyltarna var ju här, men jag kollade till höger och såg skyltar här inne också. Eller? Här. Oh, jag måste passa på att ta lite gul här. Har du tappat bort ingången igen? Nu har du gått fel. Ah, okej, det var samma som den. Mm. Tack. Vi borde gå tillbaka. Ja, jag tycker vi sticker hem och väntar på borgmästaren. Mm. Ja, det tycker jag med. Mm. Bara bästa sats. Mr. Doktor Forskare. Här, Golki. Här nere. Här ska du förstå. Nej, det tog min. Här. Okej. Okay. Jag skulle begrava honom. Wait. Det går inte här borta. Va? Är det någon som har blivit begravd? Det är jättenära min gamla begravningsplats. Här är jag. Kliv ner där lite snabbis. Nej, tack. Men här nere kan du få skjuta mig hur mycket du än vill. Åh, härligt. Ja, det är så härligt så. Så, nu har jag fått nog på en... Nej, men... Rest in peace. Goalkey. Tog du sönder honom? Men vi kunde ju fortfarande få information från honom. Ja! Är det du? Jag bryr mig inte. Jag var nog av det där. Men... Han kunde ha hjälpt oss. Kunde du inte bara tagit hans gun istället? Goalkey! Oh. Va? Lin begravde precis Goalkey i en pöl av vatten. Så han kommer ju aldrig gå i ången. Ja, han är borta. Oh. Han är... Han var till och med gjord och såhär förmultnande. Han vill liksom, hjälpa oss. Jag är besviken. Hjälp och hjälpa, det vet jag inte. Ja, nej, men godnatt på er. Lin alltså. Ja, och nu kommer han ju kunna somna. Ja, verkligen. Alltså. Ja. Godnatt. Han har fan lämnat ett öppet hål. Ja, jag ska bara checka ut. Ja, jag ska också checka ut. Godnatt. Nej, men slutet gott, allting gott. Alltid är det gott. Inte. Godnatt.